Det här med att tävla, det har ju sina för- och nackdelar. Jag som är engagerad i Malmö Redox, jag vet att även om man tillhör de allra bästa så når man ibland inte riktigt ända fram. Segern i Malmö Open 1984 efter ett sänkt bunkerslag med fortfarande starka vinnarkänslor. Ja, en och annan skandal har man väl upplevt för golfbanan, men det är ingenting man vill ha med i den här filmen. Idag har vi 6 vinnare i lokalen, men bara en kan vara allra bäst. Vi ska vinna Stora Åkeripriset för att vi har en bra organisation med många duktiga medarbetare. Vi har en bred kompetens i företaget men mycket nytänkande. Och vi jobbar systematiskt med trafiksäkerhet, miljöfrågor, utnyttjandegrader och naturligtvis den totala ekonomin. Och jag minns när jag var liten, då åkte jag med min far till Göteborg och vi lastade kex och Coca-Cola. Och då insåg jag att det var någonting för mig. Det roligaste med jobbet är variationen i branschen och alla människor man möter och träffar. Det här är Lars Johansson direkt ifrån ÖGS i Örebro. Jag heter Alf Oskarsson och driver Pilsjös Åkeri AB. Jag vill vinna Stora Åkeripriset. Jag vill vara ett föredöme för andra enbilsåkerier och stimuleras av att bidra med en bättre miljö genom minskade koldioxidutsläpp. Jag övningskörde en gång, fick jag backa in då 90 grader på ett ställe och då sa körskolläraren, jaha, nu sätter jag upp dig för uppkörning. Det roligaste med jobbet är att ha nöjda kunder. Kommer ihåg när vi var med farsan de första gångerna? Ja, vi var på flera terminaler och lossade och lastade och var ute och käkade och fan vad skoj då. Ja. Vi tycker att vi ska vinna Storåkeripriset för att vi kör klimatsmart och samordnar våra transporter. Vi investerar i nya bilar för att få så bra miljötänk som möjligt på den sidan också. Det roligaste med att driva ett åkeri, det är utmaningarna från våra kunder. Och lösa de här uppdragen med vår kunniga personal. Hej, jag är Anders. Jag är Stefan. Vi är Stigs Lotstjänst. Jag är ju född i den här branschen. Började med min farfar, sen var man med pappa och nu håller jag på själv här. Får se hur det är med mina söner, om de kommer få samma intresse som jag. Det roligaste med det här jobbet är ju ändå utmaningen, speciellt för en innovatör som jag. Vi ska vinna Stora Åkeripriset 2010 för att vi har hållit på med lintänket här nu i 4 år. Vi har sänkt bränsleförbrukningen med 18%, däckskostnaden med mellan 40-50%. Och koldioxidutsläppen har vi reducerat med cirka 700 ton. Vi är bäst och vi är starkast. Jag är Anders. Och jag är Erik. Vi är Börje Liljedals Åkeri Mora. Mitt första minne från branschen var när jag åkte med min far i lastbilen från mormor och morfars ICA-butik till skolan när jag var liten. Vi bör kunna vinna Stora Åkeripriset. Vi har haft en förhållandevis god lönsamhet samtidigt som vi har lyckats hålla nere bränsleförbrukningen. Vi har även haft låg personalomsättning och låg sjukfrånvaro. Det är en föränderlig värld. Kunderna ställer hela tiden nya krav så det gäller att man är på tå. Det är det som är utmaningen. Jag heter Knut. Och jag heter Marianne. Och vi driver Kimo tillsammans. Jag tycker att Kimo ska vinna Stora Åkeripriset därför att vi satsar väldigt mycket på kvalitet och vi satsar på säkerhet och miljö för både liten och stor. Då börjar vi köra gasdistribution i Mazda 626, dock icke kombi. Ja. Att utifrån kundens behov optimera transportlösningarna och på ett säkert sätt transportera godset. Det är det roligaste med den här branschen.